I många år har jag associerat svettningar och ökad puls med panikångest. Nu börjar jag förstå att det inte behöver vara ett tecken på fara, utan tvärtom. Jag har diagnostiserats med ADHD och ibland drabbats av svår panikångest. Jag har stressat för mycket och jag har sovit för lite. Ätit och druckit alldeles för mycket. Jag har jojobantat, men jag har aldrig hittat det där perfekta konceptet just för mig. Men den senaste tiden har jag upptäckt att det faktiskt är rätt skönt att trötta ut kroppen. Jag är positivt överraskad och det har gått snabbare än jag trodde. Jag heter Anders Bagge och mitt mål är att under en period testa en kombination av bra mat och motion för att se hur mycket bättre jag kan må. Fan vad jag blev rädd. Jag visste det var någon prank på G. Vad är det som händer? Okej, nu måste jag gå på toaletten för jag tror att det händer någonting här. Vänta. Så jobbar jag. Nu går jag och byter om. Tjena! Tjena! Har du bytt om nu eller? Ja, det var skönt. Vet du vad jag gör? Nej. Jag sitter och läser en bok av den här killen. Alltså, kolla! Hur många kalorier går man ner för man läser? Man måste ju få räkna det, eller hur? Det här måste vara mycket. Ja, men det här måste vara flera tusen. Hur har det gått då? Jag är faktiskt skitglad, jag måste säga det. Jag har gått ner från 109,2 till 103,3. Alltså, det är grymt. Ja. Det har varit att jag har varit lite... Jag är jäkligt pigg. Ja. Egentligen ska man nog ta någon annans bejakande ögon som min hustru eller någonting och säga att jag har varit utifrån. För själva tycker jag att jag mår jättebra. En del kan tycka att jag är lite stressad och aldrig vill sluta jobba. Mm. Du gör ju förbättringar hela tiden. Ja. Det är det vi vill jobba. Hur känns det som att träningen funkar? Kommer du ut och promenerar? Jag har promenerat. Mm. Jag har börjat så. Jag sprang häromdagen lite grann. Skulle prova att springa. Ja. Men jag märker att jag är jätterädd för mitt ben. Ja. Det är ju det som hände förra gången jag hade ett försök och skulle gå ner. Så bröt jag ju benet. Ja, och jag är ett extremt... Och då bara la jag ner allting. Mm. För jag blev så deprimerad. Eller jag försökte, men jag la ner det här med träningen. Det gick liksom inte riktigt. Jag blev lite rädd för. Och den kombinationen... Alltså det är kost och träning. De två måste ju på något sätt lira ihop. Mm. Tycker jag. Eller det verkar som att det är det som är, eller det känns som att det är det som är grejen med just det här med det vi gör nu. Ja, och börja enkelt. Vi behöver inte börja med att springa, utan nu när du får ihop med, du funkar med promenaderna, så det är ju superbra första steg. Mm. Vi kommer ju börja styrketräna nu också, och vi ska se till att du liksom, att du känner dig starkare än någonsin. Ja, för jag är mycket starkare än dig. Det är klart du är. Ja, tack. Jag måste vara starkare än dig. Ja, det är du ju. Jag är inte så stark. Ja, jag tänker att vi ska ta och gå igenom lite styrkeövningar idag. Mm, ja, schysst. Så att jag tänker att vi ska gå ner till ditt ställe där du mår bra. Ja, vad härligt. Vi kör. Ja, jag gillar det grann. Det här är mina träning. Jag har inget gym. Nej. Träningsstenar. Träningsstenar. Så då tar man... Tar jag den här va? Och väger. Och så har jag för ryggen då. Ja. Så kör jag att jag står rak i ryggen. Så. Snyggt där. Så slår ner. Ja, det här var ju trevligt va? Jag vill sitta och snacka livet nu ja. Vad är den största skillnaden nu då? Om man tänker på de här två veckorna. Vad har du gjort? Vad känner du att du får till? Vad funkar bra? Och vad är svårast? Jag har sagt det förut, jag gillar ju rutiner. Mm. Eller jag fungerar bäst när jag får rutiner. Och får jag bara bli lite lättare.
då kan jag börja gå snabbare och kanske småjogga lite. Mm, exakt. För det är ju det jag längtar efter, för att springa igen. Det är liksom, men när man är så här som jag är, och egentligen jag får skylla mig själv, för jag har bestämt vad jag har stoppat i mig. Mm. Det är jag själv som har bestämt att mina maträtter är extra sås, extra kött, extra allting. Det är jag själv, det är ingen annan som tvingar i mig det. Nej. Så det får man inte glömma, men det finns ju val att göra. Och det schysstaste är ju det skönaste i allting, det är ju att man får en jämn energi. Man får en balans, och det här med balans, det är så jävla härligt. Mm. Och du skapar ju livsstil nu, skapar bättre vanor, så att det handlar ju om förbättringar. Och jag gillar det du säger, att du pratar om helheten med hälsa, att det inte handlar bara om vikten, utan nej, hur du mår. Och det här är ju fantastiskt med lyfta stenar. Jag hade inte kunnat tagit några av de här stenarna för 4 veckor sedan. Nej. För då hade jag magen också, du vet, 7-8 kilo samtidigt som jag skulle lyfta upp. Det orkar inte min rygg. Mm. Men sen är det så här, man tar små grejer hela tiden. Jag ska visa dig mitt stenrös som jag har flyttat. Ja. Sen, så ska jag få se. Har du druckit bra med vatten idag? Nej, inte druckit. Jag dricker inte. Nej, jag har vatten. Jag gör det för fan. Jag tycker vi ska gå träna lite. Ja, det ska vi göra. Ska vi ha lite övningar? Ja, kan vi göra. All right, jag tänkte att vi ska träna lite grann. Och då har vi de här gummibanden. Vad roligt, Mårten. Det ska bli jättehärligt att träna. Inställningen jag är bra. Jag älskar att träna. Då kör vi igång. Det är de här gummi. De här jag har kört. Mm, du har det, ja. Ja, jag har kört. Det känns dem. Bra. Jag tycker det är roligt. Mm. Därför det, ja, den tar jag. Ska vi ta varsin? Nej, jag kommer för bara visa. Den här när jag ska stå med rak rygg. Exakt, och, exakt. Nu, jävlar, jag fan, nu kan jag ändå ja, mer. Och gå inte för långt bak. När du blir stark, då kommer du bli bad istället. Ja. Vi kan gå ut lite bredare. Ja, just det, bredare. Ja, böj lite på knäna. Och hur, så? Härifrån tar du tag, där precis långt som du gör. Ut, ja, ganska där. Mm. Sjunk ner lite grann, fixera magen lite grann. Det ser jättebra ut. Och sen drar du bandet mot dig. Det är som stå och klubba. Ja, ungefär. Det är det så man ska tänka, ja, eller? Du kan stå och klubba. Det funkar. Stå och klubba. Varje gång du kommer bak försöker du nypa ihop lite mellan skulderbladen. Ja, kluck, kluck, kluck. Nu är jag barnslig. Ja, men skitsamt. Det är helt Gud, ja, men jag tycker att den här är bra. Mm. För den här får man väldigt skönt. Då får man såna här vingar. Ja, du vet, som han Bruce Lee hade. Han var bra, hörru. Vi gör den andra, va? Ja. Då tar vi och går ut lika brett. Ja. Härifrån så kommer vi att ta och böja på knäna. Mm. Och så pressa åt upp till rak. Så nu kan vi skippa bandet. Du ja, den är just, kunna, den, just den hemma. Okay. Jag tänker vi håller kvar i den. Så vi sätter oss ner och vi pressar upp. Här kommer vara en bra övning för benen för dig och för rumpan. Vet du en sak? Jag är inte så bra. Fixerad. Jag är för gammal för det. Men däremot, jag vill bara må bra. Ja, jag tänkte jag ville leva 100 år och störa folk. Det är fantastiskt. Okej, tredje övningen. Händerna på det här fina räcket. Och knuff. När du blir för stark, då kommer du få bada igen här. Så vi ska inte bli för starka. Då flyttar vi bakfötterna lite grann. Mm. Syn in magen lite med naveln och spänn till lite. Mm. Och så tar vi och lyfter varannat knä. Du sätter tillbaka den och så lyfter du andra knä. Det här knä. Känns ju ingenting. Det kommer det kännas efter en stund. Härifrån, se till att du spänner magen hela tiden. Mm. Man kan jobba långsammare som vi gör nu. Eller så kan man jobba snabbare. Ju starkare du blir, desto lägre kommer vi sätta händerna. Så att jag ser att det fanns ett bord där borta. Jaha, okej. Okay. Ja, okay. Men det känns som jag är 75 år. Det är du inte. Jag är pension. Jag tycker om att träna. Helt ärligt, helt ärligt, så känns det lite fånigt. Mm. Man känner sig som heter Sven Anders och jag är 78 år. Och nu ska det tränas. Nu tar vi lite träning här. Mm. Så känns det när man ser det. Men de känns. Ja. Alltså det är ingenting att garva åt. Utan faktiskt, jag vill säga, det känns visuellt kan jag tänka mig att det syns så. Fast faktiskt, när man tar någon gång så känner man bak. Smått och fint i ryggen. Bra rörelse, inte bara rycka tag. Så jag gillar det här. Ja, men det är grymt. Och det bästa det är ju att det här gummibandet vi har, det är lite lättare. Ja. Nästa, lite tyngre. Med gummiband kan du göra dem ännu tyngre genom att du flyttar bak eller tar ett starkare band. Så du kommer inte... Världens billigaste gym. Eller hur? Eller hur? Och så kan du vara här nere där du trivs. Ja, det är precis. Här trivs jag. Mm. Men vi fortsätter. Kör de här tre övningarna och så gör du dem 2 gånger i veckan. Du kan göra 10-15. Jag har gjort dem nästan varenda dag. Alltså, grym är du. Ja. Ja. Fast jag tar bara lite grann. Ja, det är beroende på hur mycket jag flyttar sten. Självklart. Hur mycket, ibland så där bara, fan då har jag krattat. Mm. Så jag krattar mycket. Ja, okej. Okay. Kratta. Byter du sida? Eller kör ja, du det blir automatiskt. Mm. Fantastiskt. Du, skulle hundarna ut eller? Något kul. Ja. Ska vi ta ut dem? Kan jag.
Vi gör det. Jag orkar inte.